alltså man förväntade väl sig kanske mer. Vem har sett Samir? Jag fick erbjudan om att vara med i en hemlig sexklubb. Jag älskar dig. Samir och Sigrid har hängt upp konstant under våren, men nu verkar det som att hon blivit lämnad ensam. Vad är Samir? Vem har sett Samir? Han har försvunnit. Anledningen är såklart att Samira släppte en ny låt med Victor. Låten heter Kung och musikvideon är inspirerad av Skam med både Russebos och Hocking. Vi älskar den. Men jag tror du kan vara lugn, Sigrid. Efter vad du berättat för oss på Kändis-TV så tror vi han kommer tillbaka till dig. Det är lite norska ord, men jag vet inte vad vi sjunger. Sen så funderar vi på om vi ska göra låt ihop också. Ja, men hon är sinnessjukt bra på att sjunga. Robin Bengtsson kom femma i Eurovision Song Contest. Och frågan är, hur ska vi kunna go on utan dig, Robin? Bert Karlsson dock inte nöjd över Robins insats och rasar mot både honom och hela tävlingen. Det är en karaoke-sångare, det är ju inte på riktigt det där. Kändisarna älskar honom dock. Verkar vara en härlig kille. Kan dansa till, om man behöver en bakgrundsdansare ställer jag. Ja, jag älskar dig. Då säger jag, vi älskar dig. I can't go on. Och så går jag. Och så någonting. Nu är Paradise Hotel slut för säsongen. Och om vi ska vara ärliga, var det någon som ens tittade? En del av deltagarna hoppades nog på kändisskap och minst 50 000 nya följare på Instagram genom att delta i programmet. Det väl sig kanske mer, alltså om man jämför med typ tidigare säsonger så har det varit så jävla mycket mer, så mycket större liksom. Det har det inte varit för våran del på samma sätt. Alltså den som har fått max har fått upp via Paradise. Har fått Rädda en PO-deltagare, inföljde dem på Instagram. Eftersom du hade typ fem innan liksom. Oh my god. Kommer man ens våga se den här filmen? Ja, jag kommer ju göra det enbart för att Hunken Bill Skarsgård är med. The one, the only, schlagerdrottningen Linda Bengtzing har precis släppt en barnbok. Och hon träffade kändis-tv för ett litet snack om den. En grav där. Som varje natt får nya färska blommor. Och ingen har någonsin sett hur det går till. Linda berättade även om ett skamligt förslag om fort. This is juicy. Svaret på den frågan kan ni se i videon som ligger med henne på Kändis-TV. Jag fick erbjudande om att vara med i en hemlig sexklubb. Till slut blev det alltså Jesper och Malin som blev vinnarna av Let's Dance. Anjas pappa berättade hur Anja skulle hantera en förlust för oss på Kändis-TV. Ja, men utåt skulle man inte säga någon skillnad egentligen. Alltså att hon är glad ändå, men hon hatar ju att förlora. Ja, men vi är glada. Ja!